Hej och välkomna till episod 7 av Cube World. Och jag gick från det här stället och jag gick hit bort istället. Det här stället liksom, jag kunde hitta bossen. Ja, jag kunde inte hitta bossen, men jag levlade upp där innan jag lämnade. Så vi har 2 levlat ge någonstans. Så jag vet inte riktigt vilken vi ska ta. Vi skulle ta Mana Shield. Healing Stream skulle också varit ganska bra. För att jag använder väldigt mycket MP just nu när jag gör min healing stream. Så teleport vill jag inte uppgradera överhuvudtaget. Nej, så kan vi inte göra, okej. Tror jag kommer ta denna då, ändå. Så, eller? Jag vet inte. Nej, vi tar riding, okej. Sådär. Jag vet inte om jag känner någon skillnad. Synd. Men jag är här vid detta stället och man kan se bossen där borta. Och vi har några insektoid plus 2 och han ser mig. Se hur svåra de är. Nej, de är inte alls svåra. Okej. Vad bra. Rogue longsword. Oh wow, jag knockade ut alla på den här. Ja, de här är väldigt dåliga. Nice. Okej. Okay. Oh. Men jag ska vara typ en rogue eller någonting. De får väl så mycket bra saker. Okej. Okay. Så att vi har den här killen här borta. Vi ska döda honom. Oops. Är han en rogue eller... Han är en mage. Oj då. Oh wow, han har så mycket liv. Wow, kolla på det där. Han kanske kommer döda oss. Ja, så har vi såna här efter oss också. Det kommer inte hjälpa. Speciellt inte att han dör hela tiden, min medhjälpare. Oh no! Uh-oh. Ta han! Holy snikes. Okej, ska dricka en potion och... Ja, tack. Skulle jag vilja ha ut den där vid sidan här. Där så. Han har så mycket liv. Hur kan han ha så mycket liv? Oh my god, jag missade. Uh-oh. Han kommer att attackera. Oh my god, no! Uh-oh. De här är inte roliga att fightas när man har en boss efter sig också. Dö. Jag är inte där nu. Okej. Vi kör en liten healing stream. Och sen en potion. Okej. Flyga ifrån lite grann. Och. Knocka ut honom. Okej, bra. Så gör vi sådär. Och så gör vi sådär. Det är bra. Han blir nu utknockad superlätt. Sådär då. Boom! Suck it! Det där såg du inte, va? Suck me to that! Jag skojar bara. Oh my god. Hur kan han ha så mycket liv? Fy vad löjligt. Det är såna bossar som bara tar helt och hållet på... Hur mycket... Vad heter det? hur mycket potions man har. Ah, sådana är löjliga. Ah, ja. Vad ska jag göra nu?
Jag vet inte om jag ens vill försöka på den. Jag gillar inte långa bossar. Det är väldigt liksom... De borde verkligen fixa det. De borde inte ha några långa bossar som tar mer än... Ja, det där skulle ta längre än 10 minuter. Så, jag vet inte. 8 XP från dem. Det är typ allt jag vill egentligen. Ha XP. Okej, men jag ska gå någonstans nu. Vi kanske går till... Oh, där borta. Ja, dit ska vi. Okej, så vi ses där. All right, så att... det verkar som att vi har ett till träd här. Och det är då en sån här quest så att... Det kommer att tala om en ganska stor... Stor boss. Wow. Okej, så att han är där uppe alltså. Och vad ser han? Det är en... Sådär. Det är en warrior, tror jag. Yep. Nice. Och en bit då. Holy shit, han är supersnabb. Åh, oh, det här kommer vara en lång... Lång battle. Okej. Okay. Åh, oh, nu slår han mot... Nej! Hej, gå ner. Okej, sådär. Försöker heala min Dark Beetle så mycket som möjligt också. Han dör han. Dang it, sluta. Så. Åh, nej! Nej, nej, nej! Okej, drick. Drick, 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 drick. Sluta. Ouch, ouch. Okej, drick igen. Det är inte bra. Oh my god, så missar jag. Oh my goodness. Jag kommer dö. Han gör så mycket damage. Och han är så snabb. Herregud. Nej. Oh, jag är inte rätt level för att slåss med han. Jag absorber det där. Nu är jag väldigt låg. Oh, jag hatar hans sköld. Oh my god. Ja, nu ska jag slå han igen då alltså. Wow, jag tror inte jag kommer kunna klara av honom. Se hur mycket liv jag har tagit från honom. Och jag har använt massor med potions redan. Visst är det att jag inte kan döda några. Och han här är i min level också. Holy shit. Ah, ja. Jag bryr mig inte längre. Jag vet inte riktigt vad jag ska nu. Det där var alldeles för svårt. Det där kommer jag aldrig kunna klara av. Eller jag kommer kunna klara av det. Men så kommer jag behöva använda alla mina potions. Vilket jag inte vill. Så störande. Man typ. Men det är så mycket tid att gå någonstans och så kommer man hit och så märker man att det är en person och man kan inte döda honom för att han har för mycket liv. Ja. Så att jag ska ta mig någonstans och vi kanske borde sova också. Det är nog en bra idé. Ja, jag ska sova. Så ber vi. Oh, här har vi någonting. Ruins of Duraden. Och den är vit så att vi borde kunna klara denna. Äntligen. Okej, okay, ska jag hitta en ingång. Har en ingång här borta? Nej. Nej. Här? Nej. Ha. Huh. Här kanske? Nej. Var är min... Var är han? Vad försvinner. Vi ska se om vi har en här uppe. Så vi har 2 mer levelar. Vi kan också lägga in det någonstans. Jag levelar precis upp. Jag vet inte riktigt vad jag egentligen vill göra. Kanske. Vi skulle kunna göra healing stream. Kör healing stream.
Sådär. Så att för en healing stream kommer vi ta runt 60-70 MP istället. Eller vänta, hur mycket är det egentligen? 69. Nej. Jo, 69 MP. Jag måste nog levela upp den ganska mycket för att faktiskt komma upp riktigt mycket i den. Så det inte tar lika mycket. För den skulle vara gott att ha liksom en riktigt hög level. Så man kan liksom typ heala upp hela tiden. Wow! De är plus ett också, så det är bra. Nej, sluta drick. Okej. Det räcker. Nice. Okej. Plocka upp allting. Och det var första rummet. Okej, lampa. Glasflask. Okej. Hej. Så. Oh my god, vad många. Oh wow, här får man så mycket XP verkligen. Wow. Kan se hur mycket saker jag har nu liksom. Detta är liksom bara helt proppfullt med så mycket saker. Silver Där, hur mycket är den som jag har? Den är bättre. För den har mer tempo. Det kan jag använda. Wow. Där är du. Jag behöver en starkare lampa. Jag har ingen aning om jag skaffar det. Hej. Så. Okej. Nice. Massor med folk. Uh-oh. Nice, okej. Undamaged. Okej, jag ska bara plocka upp allting. Jag vill inte stå och kolla på det. Mage, dö. Har någonting här. Power 24. Banana split har jag redan. Okej. Död. Oh, good staff. Vad var det där? Plus 26. Det verkar inte som att det har någonting. Har då, eller? Här. Nej. Okej. Så, här har vi en också. Så. Kolla här hur mycket guld och silver vi har. 2 guld, 39 silver. Det är synd att det inte finns något bra att faktiskt spendera pengar på i det här spelet. Det kommer antagligen komma med uppdateringar, men... Dö. Hej. Hej. Stoppa han, Dark Beetle. Okej, på han. Ja, oh, dang, nu förlorar jag min combo. Eller ja, hits grej. Nej! Så. Okej, oh, där har vi bossen. Alazan. Eller Alaza, jag vet inte. Är det ett H eller? Det ser ut som ett H. Ska bara döda dem härifrån. Han var den enda smarta. Okej. Kanske behöver dricka en potion också. Så. Nice, okej. Han är nere. Nice, okej. Bara bomba nu. Holy. Okej, sådär. Haha! Det där såg du inte. Okej. Okay. Tror du att mitt V inte var... Oh! Dodge. Oh, där har vi någon bra wand, tror jag. Vi får se. Ouch. Okej, okay, jag behöver heal lite grann. Åh, oh, så healar jag någon annan. Okej. Okay. Ta en sån. Nej, Dark Beetle, dö inte. Oh no! Folk! Ouch! Uh-oh.
Jag måste verkligen döda de här extra personerna som bara hjälper honom just nu. De är inte bra. Aj. Okej. Dö! Kom igen. Ouch. Du får inte heala någonting. Åh, nu är du utanför. Okej. Ouch. Okej, heala lite grann. Inte mycket. Han är så snabb. Ouch. Uh-oh. Okej. Dricka potion. Han här borde vara död när som helst nu. Jag vill vänta på min Dark Beetle att spana tills jag... Så att jag inte dör honom utan... Oh my god, det är massor här. Spring! Nej! Kom igen! Så jobbigt. Jag trodde jag hade varit där redan. Rage. Åh, nu har han helt ny också. Ja. Det där var dumt. Jag kunde lätt döda honom. Jag ville vänta på min Dark Beetle. Men jag trodde att jag redan hade varit där som jag backade in i. Och så visade det sig att det var en hel jädra mängd där. Ja. Ja. Vi kan inte direkt göra någonting. Åt det. Och vad är det där? Vi ska se vad jag fick därifrån. Här. Ja, det var inte bättre. Dang it. Ja. Vad har vi egentligen för färg där? Ingenting, okej. Så han borde ju vara här nere om han inte blir spanare. Nej, okej. Au. Ja, den här vampiren vill verkligen inte dö. Oh my god. Ha. Dö. Herregud, sluta flyga runt mig. Kom igen, dö. Så. Ska jag plocka upp pengarna. Okej, jag ska ta mig till bossen och faktiskt försöka döda den utan er. Så att ni slipper se det igen. Döda de här också. Hej, sluta drick. Så. Okej, vi är på väg att döda de här. Och utan problem denna gången. Wow. Nice, 57 XP. Warrior, Ice, så någonting. Okej, inget speciellt, men ja. Så att 56 XP, vi är nästan i level 23 redan. Så det är bra. Så ja. Då ska jag antagligen gå någon annanstans. Ska se, vi ska antagligen gå... Kan man antagligen gå hit bort? Vända bort hit. Okej, så att vi närmar oss en nu. Och den borde ligga precis här någonstans. Jupp, här någonstans. Så det kan vara detta berget här. Vänta, hur ser det ut här? Ja, det kan vara det berget. Det här berget. Eller? Inte? Jag ser inget stort trä, så det är ju bra. Det kan inte vara de här träden. Skulle kunna vara längre bort också, i och för sig. Jag ser inget speciellt. Svårt. Jag vet inte riktigt vart jag ska då. Skulle kunna gå... Vad är det? Denna vägen då? Tror jag. Som ni hör planen utanför. Jag kan gå denna vägen.
Det verkar som att jag kan hitta det, så. Eller ja, inte. Det här har vi några goblins. Då kanske jag är nere vid stranden, eller ja. Ouch. Och vi kommer levla upp om vi dör denna. Tror jag. Oh my god, jag är på väg där. Och så dricker han den potion också. Kan det där? Nice. Så vi kan lägga det i... Kan lägga det i healing stream också kanske. Eller pet riding. Teleport vill jag inte göra. Mana shield vet jag inte riktigt om jag vill. 41% mer damage. Om man levelar upp den till högsta level så skulle den liksom vara 30 sekunder av ingen damage. Vilket är ganska bra. Så skulle du kunna göra den. Hang gliding. Jag hang glider inte allt för mycket så jag tror inte jag kommer göra den. Ska jag en där och en där? Det är nog bra. Okej. Men jag kan få fortfarande hitta någonting här. Oh, en grotta. Han kollar in den. Kanske någonting här. Okej, jag kan inte se någonting. Okej, vi ska gå in i den här grottan. Den ser väldigt liten ut. Ja, den var väldigt liten. Vänta, vi kan använda en bomb. Har jag en bomb här? Ja. Okej, så vi ska använda denna. Uh-oh. Okej, här kan vi stå. Boom! Ja, det gjorde knappt någonting. nej, knappt någonting. Synd. Ja. Jag tror man kan springa upp detta också. Whoops, ja, jag droppade en till bomb. Vi behöver plocka fram den. Okej. Konstigt ljud den gör. Så att det ser inte ut som att vi har någonting här. Det kan ju inte vara detta väl. Eller vi har någonting någonstans. Jag vet bara inte var. Kan det vara här nere? Massa crows. Här kan det vara. Jo, här kan det absolut vara. Okej, vi ska se om det är här. Vi ska klättra upp. Mm-hmm. Kom igen. Så, perfekt. Det ser inte ut som att jag har någonting här, eller? Jag kommer antagligen klippa bort till... Oh, den här kan fakta. De här är så lätta nu för tiden. Vi kan börja så här. Hej. Oh my god. Oh my god. Jag kommer där. Oh no. Jag har massa bombar. Oh my god. Jag fick han. Awesome. Det såg ascoolt ut. Tror inte jag skulle få en där faktiskt. Nice, okej. Droppar han någonting? Han droppar sin slägga. Oh, vad var det där? Oops. Caramel chocolate bar. Candy carrot pancakes. Okej, jag vet inte riktigt vad det mesta av det faktiskt gör. Eller ja, tämjer. No. Okej. Men som sagt, jag kan inte hitta någonting här. Så jag kommer antagligen bara springa hit bort och se vad det är här istället. Det är riktigt ett ställe där liksom en under... Oh, en sån här. Och som är hög level. Levlar.
Okej, jag ska låta dem fightas. Okej. Okej, det ska bara sluta. Okej, han kommer dö. Wow, bra jobb! Jag vet inte vad han ska heta. Ingen aning. Okej, vi kan... Vänta, kan man göra sådär? Japp, okej. Så typ... Name, pet... Vad ska den heta? Gripen. Yes! Nu är det Gripen. Okej, han är en gripare. En Gripen. Okej. Så. Vi... Okej. Det är inte speciellt långt. Så jag behöver inte sluta rekorda. När jag gör det så kommer jag bara springa in någonting. Och så kommer jag vilja börja rekorda igen. Och vi har sådana där... Vad heter de? Såna. Och vi har ännu mer där borta. Såna överallt ju. Jag har tittat en röd sån här på väldigt länge. Okej, okay, hila lite. Jag vill bara kunna få upp en kombo här. Så är det nice. Okej, okay, sista. Jag har den andra. Hur var det där en miss? Hej, hej, här uppe är jag. Wow, jag slår ner marken helt. Wow, vad händer? Kan jag inte hoppa på honom, eller? Nej, det är det som är problemet. Sådär. I popcorn. Trodde jag hade det. Ja, det är typ en bumblebee eller någonting sånt. Lizard man. Vänta, lizard man. Det betyder att det är... Jag vill närma mig någonting, tror jag. Jag vet inte. Det ser som att det kommer vara en sån boss då. Jag har inte hittat en riktigt stor typ boss som jag faktiskt kan fighta på länge. Typ, de flesta bossar är typ bara... Inte ens bossar, de är bara tankar som bara springer runt och har massa med liv. Så var kan det vara? Var kan det vara? Det måste vara precis här framför mig. Okej, okay, så att jag är här i staden nu. Det var inget där jag precis var. Och jag är vid ett sånt här ställe nu. Och jag ska försöka customize detta nu då. Och tydligen så kan jag lägga på lite saker nu som ett fire spirit. Jag vet inte ens vad de här gör. Men tydligen så kan jag lägga på dem. Vi skulle kunna lägga på dem här på toppen kanske. Kanske den där. Sen har vi ju wood cube så att vi kan... Kanske lite så här. Jag vet inte, jag bara leker runt just nu. Passar inte göra typ för mycket nu. så där då. Tror jag. Oj, vänta, gjorde jag det inte? Gjorde jag det? Det gjorde inte med trät. Eller gjorde du det nog? Det syns bara bättre nu. Ja. Så att, kan jag typ se det nu? Ja, det kan jag. Coolt. Kolla, då har jag typ fire spirit och ice spirit där på. Awesome. Det där trät ser inte det bäst liksom så superbra ut. Det är väldigt brunt. Eller ja, typ mörkbrunt, jag vet inte. Så jag vill bara testa det egentligen. De här, ni kan se liksom, det är power... 26, power 14. Den, jag antar att de måste vara runt power 46. För att de andra var liksom power 40. De som jag precis var på. Som jag tror inte jag kan använda denna. Vänta, jag kan testa det faktiskt. Kan jag använda den? Nej. Detta kanske är för något annat då. Jag vet inte.
Men i alla fall, jag kommer att sluta videon här, så ja, det var allt för denna videon. Om ni gillar videon, så ses vi i nästa video. Hej då.